Så kör vi lite på isracingkarriären. Det var väl egentligen det stora då. Jag förstår, eller? Ja, jag började 68. Så hade jag skaffat en, så jag köpte en ram faktiskt när jag var åkte spädra i Polen. Fick jag tag i en ram där. Och då tyckte väl farsan att ja, men isracing, där ena var duktig på isracing då, så att ja, men det skulle testas det också. Det ska testas, va. Och sen hade jag ju, jag har bra sjöar här. En sjö här borta, bara ett stycke från Vimmern, vet du. Jag hade alltid is tidigare än de som var uppe i Norrland många gånger. Jaha, han såg grund då, eller? Såg grund och sen, och sen frös tidigt, va. Och alltså, där började man ju åka på sjön. Och vi fixade ju till en cykel och dubbade, vi dubbade ju egna däck och allting. Och sen körde jag igång. Så jag började 68, då åkte väl den första tävlingen upp i Avesta eller något sånt där, va. Och ja, sen flöt jag på hela tiden. Då satt på vintern, då var det isracing, och sen på sommaren så... Var det mer tävlingar utomlands eller var det mer i Sverige? Nej, det var ju mycket i Sverige, va? Och även i och med att vi började... Jag kom över rätt så tidigt till Ryssland och åkte individuella tävlingar och även VM-kval och sånt här. Mm. Blev man inbjuden av ryssarna så till att komma och tävla då, eller fick? Nej, det fick vi ju, det gick ju genom förbundet. Aha, okay. Och allt sånt där, va. Ja. Alltså speedwayförare tycker man är tokiga, men isracingförare tycker man att de är helt galna. Är det så? Är det galna sport egentligen? Nej, det är ju att det ser mer brutalt ut på något vis. De här dubbarna, det väcker ju en viss respekt. Ja, ja. Det gör det ju. För att man vill ju inte bli påkörd av dem. Men du, där måste man ju ändå säga att en silvermedalj individuellt och en bronsmedalj individuellt, det är ju inte fy skam. Nej, nej, nej. Vi, då snackar vi VM. Svensk mästare har det blivit också där, men... Ja. Men Det fungerade jättebra. Och sen, ja, man åkte då, jag åkte mycket gräsbana och 1000 meter också på somrarna. Så att när och de kom ju in i varandra, de här olika säsongerna. Ja, ja. Så att när man har åkt kanske sista gräsbana och sandbana, då var det ju dags för isracingen. Ja. Så att det gick ju... Du körde året om där, helt enkelt, motcykel. Man åkte året om. Ja. Han du jobba? Ja, det gjorde jag. För jag jobbar ju på Volvo i Vimmerby och hade en väldigt bra chef där som... Olof Karlberg hette han. Han åkte lite rally också. Han åkte Monte Carlo rallyt och sånt där. Så han var intresserad, va. Gjorde livet enklare. Ja. Idag har inte ungdomarna som åker i allsvenska tid att jobba. Men du körde israce i... Ja. Och det var flacka för han ner till Tyskland och köra tävling på helgen. Och sen hem och jobba i veckan. Ja, oftast när man körde i Tyskland och åkte... Ja, efter tävlingen så drog man ju hem. Och det tog i regel... ett dygn hem, om man var nere i Sydtyskland. Och sen kanske man jobbade kanske tisdag, onsdag. Och sen kanske man stack iväg sen ner till Tyskland igen. Då till nästa tävling. Nästa tävling. Ja, och sen var det, så det var fram och tillbaks. Men jag fick väldigt... Det var likadant när jag åkte över i England och åkte då 69. Och då jag frågade min chef då, hur ska jag sluta att jobba nu? Nej, du tar ledigt bara. Ta så mycket ledigt du vill och sen vi är glada så länge du jobbar. Det var ju livet lätt då. Och jag jobbade ju på samma jobb i 39 år. Ja, precis. Ja.
trogen, där du började, där du är trogen. Ja. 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 Du berättade lite, det var inte lätt att möta ryssarna i VM. Nej, de var ju bra och är. Ja. Åkte jag ner till Madonna di Campiglio där och körde en kvartsfinal där. Då hade jag satt på det och jag hade ju tränat mycket med mig hemma. Ja. Och helt klart, det fanns inget bättre. Okay. För att man kunde gå i mycket hårdare in i svängarna med det. Och då kom ner till Madonna di Campiglio, då kom ju ryssarna dit också. Och de tittade, nej, det går inte, sa de. För det var, nej, det skulle vara den här smala, va? Ja. Nej, men jag har åkt på det, så jag vet. Och jag vann. Ja. Både dagar där, ja. I Madonna. Ja. Och då kom de med tumstockar och bröt och skulle kontrollera, va? Men det anammades inte, vi var väl någon mer svensk som åkte med. Men jag är fortfarande inne på att det är absolut det bästa. Okay. Ryssarna tog inte det till sig. Nej. Men när de inte provade. Det var hur kände de när det kom med svensk utmanare då? Ja. Det, ja. De gillade inte det egentligen? Nej, de ville ju vinna också. Ja. Men nej, det var roligt då där i Ryssland. För att det var ju helt annorlunda att komma till Ryssland. Mm. Det var ju inte som här hemma. Nej. Men det är ju nu isa på en upplevelse som fantastisk. Ja. Och det var en hel del folk på tävlingen också, isa. Ja, det var, och sen man flög över dit kanske till Ryssland, men sen var vi flera år som vi åkte bil. Ja. Som ja, hela familjen då, och sen menar de andra, Westlund och de här, då åkte vi bil. Mm. Då till Leningrad och sen åkte bil ner till Moskva. Där det var... Det tar en stund. Ja, och sen det var ju inte som våra vägar här. Nej. Nej, så det var intressant faktiskt. Ja. Isracingen, det är ju det är egentligen det du har störst minne från egentligen. Ja, det är ju det jag har gjort mest den bästa prestationen. Ja. Så här, då, i och med att jag kom... Då tre, ja. 76, va? Och sen kom jag tvåa, 77. Och det är väl den största individuella. Ja. Kan du sakna att det inte blev någon guldmedalj, eller är du stolt över det som är? Ja, man kan ju inte sakna det som inte har blivit. Nej, det är sant, va? Det går inte att älta sånt, va? Nej, men det var nog inte lätt att slå alla ryssar. Nej, det var svårt, va? För att det hjälptes åt. Ja, dels hjälptes de åt och de var bättre. Ja. De hade andra förutsättningar också kanske, eller? Ja. Jo, det hade de väl, va? För då på den tiden det var ju allting var ju statligt. Ja, just det. Där, så vi fick ju köpa våra grejer själva, men de fick ju sina grejer. Just det. Ja. Och det var det bästa givetvis de fick också. Ja, vi är väl ungefär likvärdigt om man säger så. Men det var det svårare att komma till Ryssland och tävla än att tävla mot dem utomlands? De ryssarna på den tiden, det var ju bara VM-tävlingar som de kom ut. Jaha, de fick inte utanför? Var bara, eller? Ja, de fick aldrig åka ut och typ individuella tävlingar. Okay, så, utan det var ju bara när det var VM, och så. Ja. Så annars var de ju, kan jag säga, inlåsta. Ja, just det. Men du berättade då, när du tog silvermedaljen så ledde du till och med efter första dagen. Ja, jag vann... Det är två dagar som var VM, det är fortfarande. Nej, så att jag vann första dagen då. Men sen vann Tarabanko. Och Tarabanko, jag tror han körde om kull en gång också. Så att jag missade väl VM då med en poäng. Aha. Men det var ju att han var så mycket bättre också. Okay. Mm. Så det var inget att diskutera. Men visst hade det väl varit roligt då. Och kanske kunde titulera sig som världsmästare. För nu var det ju att när man började köra gräsbana och sånt där, då var man i Tyskland, då var man ju titulerad som Vize-Weltmeister.
Jaha. Ja, då sa de ju inte att han har kommit tvåa i VM, utan då var man vice världsmästare. Ja, just det. Ja. Vice världsmästare. Ja, just det. Ja, ja. Och det var ju... Det var ju lite roligt. Ja, absolut. Ja. Ja, det, vilken karriär. Ja. Alltså, har du räknat någon gång för att avsluta, har du räknat på många tävlingar du har kört genom åren? Nej. Vågar du inte? Nej, jag har aldrig tänkt på det. Den enda jag skulle kunna tänka mig som vet exakt är Henry Stein. Ja, och vi fick ett kompendium med alla vita. Och då när vi fick se, titta, så många säsonger, det är inte klokt. Nej. Ja, det är häftigt. Ja. Så det har jag ju att... Det tror jag att jag är värst med. Ja, men de säsongerna, det är ingen som är i närheten. Jag tror bröderna, vad heter de, Conny och Claes Ivar, så jag tror de får slå upp sina för att komma upp med... Och det är också lite roligt när vi var i Polen nu och tittade på någon speedway-tävling då träffade jag en del engelsmän då. Som jag började prata med då om speedway då. Mm, mm. Då hade de ju sett när jag körde typ i Coventry och de kom ihåg det. Ja, de kom ihåg. Så det var ju lite roligt. Körde Polen också, eller var det bara England och Sverige? Ja, jag är Polen med. Ja. Men det var inte så mycket tävlingar där man var välkommen till på den tiden? Eller? Ja, fast det var landskamper. Ja, just det. Genom Svemo då. Mm. Ja. Så jag åkte mycket ihop med Fundin och Göte Norin och Wenger och allihopa de här. Ja, just det. Ja, fantastiskt. Den jag aldrig åkte på ytan där utifrån. Ja, så den jag aldrig åkte ihop med någon gång, det var Rune Samander. Jaha, och det var din idol där, ja. Förebilden och allt. Ja. Däremot fick han låna en cykel om när de åkte sån här lite... uppvisning. Jaha. Så då fick han låna min cykel. Ja. Men nej, jag fick aldrig åka mot den. Han har slutat innan du... Ja. Okay. Ja. Han gjorde något inhopp där i den här brass. Ja. Brassbå eller då. Ja, just det. Ja, Nässjö. Ja. Så där hoppade han in. Ja. Vetlanda och Valen. Det finns väl ingen som kan det bättre än du, va? Nej, nu är den ju lite annorlunda idag, va? Men det är... De blir snarare. I stort sett är det ju samma bana fortfarande, va? Lite kortare? Ja, i och med att de har tagit in på innerkant och så, men... staketet är ju fortfarande på samma ställe. Ja. Materialet, när ändras det? Ja, materialet är ju att den var ju lite hårdare sen. Men när jag åkte då var det var ju lite mjukare och lite tjockare. Mm, mm. Annars är den är i stort sett samma. Du trivdes bra där? Jag trivdes bra där. Ja. Många gnäller ju på att Vetlanda att den är så stor, men de flesta förarna de tycker fortfarande att det är roligt att åka i Vetlanda, för det går fortare. Det kanske är roligare att köra och se ett utdrag i tid. Jo, så är det nog, men vi har ju även på andra banor som kan vara lite tråkiga. Det är inte så det är jätteroligt uppe i Norrköping på den lilla banan. Nej, det är en annan egenskap där. Jajamensan, ja. Nej, jag tycker Vetlandabanan är bra. Du alltid trivs där? Ja. Och vad är det som är så speciellt med Vetlanda? För det är ju så, Vetlanda har ju alltid varit jäkligt duktiga på den. Ja. Och så, vad är det som är så svårt för motståndare? Sitter det i huvudet? Ja, det är lite gör det nog det att... nu ska vi till Vetlanda och det är inte roligt där, för att... Varför bra? Oftast så fick ju motståndarlaget, de fick ju regel stryk. Och rejält. Ja. Och då är det ju kanske inte så det var jätteroligt, va? Nej, det var lätt att skylla på banan. Ja, då skyller man alltid på banan. Ja, just det. Nej,
Att det, du tycker, men material, vi säger, idag är det mer sand, va? Men när du började så var det inte så, det materialet. Ja, det var... Har det alltid varit sand? Ja, så de hade aldrig den där riktiga kolstybben som de hade Målilla så. Utan, nej, det här var... Det var lite sandaktigt det var. Va? Ja. Men jag för mig, när farsgubben körde det på... Då på 80-talet, att det blev någon svart innekant på det, att det var rätt jo, så. Jo, men då hade vi satt, då var det som ett svart spår. Och det var ju sådär, så att kom du i det och du slog av lite, då drev det så in i helsike. Ja. Men det finns inte kvar längre? Nej. Utan det är ju materialet det som kan bli så då, så det blir som ett svart spår. Ja. Och säg då att de vattnar så det kommer på lite vatten på det. Då är det ju nästan ofarbart. Ja. Ja. Så därför började man precis ta bort det helt enkelt. Ja. Man jobbade bort det. Ja. Nej, nu tycker jag den är... Jag sa ju Bertil Andersson, djävulens påfund vattnet. Ja, men så är det. Men så är det. Ja. Så det... Nej, jag vet inte. Så du menar att det gick fortare då när man slår av lite så inte sprann så mycket? Ja. Okay. Ja. Då fick man bättre fart. Ja. Nej, så vetande och valen har du tycker att det är en jäkligt bra bana? Ja, så. Ja. Den är jättebra. Det. Ja. Fast sen, de som klagar mest och så på den här, det är ju oftast är det ju supportrar. Ja. Och som kanske inte begriper någonting egentligen. Mm. Men de måste klaga på något också då. För att det är slag kanske fick stryk. Och då gnäller de. Det är ju lätt att gnälla då på att banan inte är bra. Mm. Men ni har ju ett antal, inte kontinentalfinaler som har körts där. Och det var ju riktigt bra spel. Jättebra spel. Ja, absolut. Ja. Så här. Men behärskar de... Men vad är hemligheten då? Vad gör man? Varför är Vetlanda så bra på den då? Ofta är de med på starten. Och speciellt om du kan få förstebanan. Jag brukar säga att har du förstebanan i Vetlanda, då är det nästan omöjligt att förlora starten. Okej. Okay. Okay. För att... Ja, den är så mycket bättre, va? Okej. Okay. Ja. Men vi måste ju åka på de andra banorna också. Så är det. Ja. Men nej, skickar de ut på ytterbanan? Ja, det är inte så lätt. Men får man ett visst till, för jag åkte ju oftast, fick jag ju åka på ytterbanan. Ja. Man kom in i det där att man kunde ta en sån där riktig ytterökare som jag sa. Ja. För det var ju många som sa att han kommer nog på ytten där, så jag ser upp med honom där nu. Och du kommer ut också? Oftast. Ja. Var det så. Ja. Är det favoritbanan på spolarbanan? Är det Vetlanda eftersom du har åkt så mycket? Eller har du någon annan du skulle vilja framhöra som är riktigt bra? Nu, jag tyckte den gamla banan i Målilla tyckte jag var jättebra. Ja. Innan den lades ner, va? Ja. Mm. Mariestad är en sån där bana som också trivs jättebra. Ja. Den är också rund. Ja. Men alla banor har ju sitt. Var det någon som du kände som, när vi pratade om att när man kom till Vetlanda, hade du någon som bara så här, du kom dit och bara, nej, jag vill bara åka hem. Var det Norrköping som du... Ja, Norrköping var inte... Det var inte din favorit? Det var inte min favorit, det var det inte, nej. Och sen kunde man göra kanske någon tävling som, ja, idag gick det jättebra. Så mm. För starten är ju viktigt. Så kommer det alltid vara speedway. Ja, man kvittar vilken bana då. Ja. Så starten är, det är absolut det viktigaste. Och därför är det ju, det är viktigt att de koncentrerar sig riktigt på starten. Förarna, att Nu är det här som gäller. Mm. Och då spelar det ingen roll. Men idag då, det som de tror är viktigast, det är att sitta och ändra på koppling och tändning. Och allt sånt där. Ja, det är så, va? Ja.
Det ska se snyggt ut i den staten och sitta och skruva på det. Ja, jag håller med dig. Och likaså det som jag är lite irriterad idag, det är ju att så fort de åker ut och gör en provstart så måste de åka tillbaks och lossa bakhjulet och dra åt bakhjulet igen. Mm. Det är helt onödigt. Enligt dig är det helt onödigt. Ja, det gjorde vi aldrig. Nej. Vad gör de? Sträcker de till kedjan lite då? Eller? Ja, men då, om den ger sig lite, då måste det vara något, då måste det vara något fel någonstans. Mm. När den ger sig. Mm. Så att, är det bara dumheter? Ja, i stort sett är det dumheter. Det är lite ögonen. Det är bra att stå på det. Jag tycker om det där dumheter att hålla på. Men har det inte blivit mycket sånt där trams att det är fix? Och... Jo, men det är likadant när du åker ut. Och sen blir det en ojämn start. Då är det en ojämn start. Och då, som jag anser att då ska de ju bara egentligen... Kört. Då ska de ju bara fortsätta. De ska ju inte stanna vid depå. De ska ju åka fram till nästa start. Men du, nu ska allihopa fram med sina jävla fläktar och allting. Och... motorerna klarar sig till utanför. Jajamensan. Och du behöver inte fylla en massa bränsle också. Ja. För det räcker inte. Annars så skulle du vara... katastrof om du bara kan göra en start och sen att du får nästa start så får man kan ju se, du kan ju fara och köra på bakhjulet ett par tre varv efteråt. Ja, det var det bra. Ja, det är härligt. Du, fick du bestämma kunde så skulle det totalförbjudas de här dumheterna? Ja, för att om man tänker på publiken, de är inte intresserade att sitta och titta att allihopa de här, att det kommer ut och en jävla massa mekaniker. Ja, just det här, precis. Ja. Och så ska de vara ute. Utan vi vill ju se en start och sen att de åker de där fyra varven. Ja. Och sen ska nästa gäng ut. Ja, sen ska nästa, ja. Ja. Ja visst, ja. Vi är helt överens, jag håller med dig. Ja, så är det. Ja, jag håller med dig, jag köper på varenda ord du säger. Bye.